Har det gått 5 minuter utan att de har gjort mål? Ja då. Han har vaknat nu, Hedberg. Tredje målet från Kristoffer Hedbergs sida. Nej, det där är slarvigt återigen. Och Östanbäck. Och här kan de kvittera, ja visst. Hastigt och lustigt. Jonathan Karlsbogård gör sitt första mål. Och här får Sota ett gult kort. Den store, tunge, tuffe kroaten. Ja, Rickard Lönn triumferar från 9 meter. Ja, kommer en snabb replik igen. Lipovac. Han har många varianter i sin repertoar. Men det blev lite för svårt. Och Karlsbo går igen. Han gör mål ungefär på samma sätt. Den där gången. Frikast, det sista som händer i matchen. Och Redbergslid har ställt upp muren. Han låter det vara. Han låter det vara. Atterhäll. Och Redbergslid kan fira den här segern som till slut blev 8 bollar stor.